välkommen till Morningstar. Jag är idag på ett ställe som heter Å. Å, vad bra kan man säga. Och Hanna är med här och vi har ett barnmöte. Och du ska få se på alla ungarna. Jag ska filma. Nu kan ni säga hej. Kolla, här sitter de. Ni får en vinken i kameran. Hej! Och säga hej! Kolla, sitter allihopa. Och där sitter Hanna. Du kan vinka också, Hanna. Bra! Och vi satt här och så tänkte jag att vi ska göra en Morningstar. Och så frågade jag, vad ska det handla om? Och om Gud och Jesus och allt sånt. Och så kom vi på att den ska handla om någonting som Jesus sa alldeles innan han åkte upp till pappa Gud i himlen. Så sa han så här: jag är med er alla söndagar. Nej, sa han så. Nej. Alla torsdagar, sa han. Jag är med alla dagar. Jag är med alla dagar. Alla dagar. In till tidens ände. Till tiden tar slut. Alltså Jesus, han är med oss varenda dag och natt hela tiden. Det är väldigt bra att tänka på det. För då kan man vara trygg och veta att han är med oss. När vi lägger oss och sover på kvällen. När vi sover hela natten. När vi är i skolan. Och när vi gör läxorna. Och när vi kommer hem. Och när vi har roligt. Och när vi har tråkigt. Alltid är Jesus med oss. Så kan vi vara trygga. Det är bra. Det kan vi komma ihåg idag på dagens Morningstar. Okej, nu får alla vinka in i kameran här och säga hej då, Monitor! Hej då! Hej då, bra, fint! Och så vinkar jag så här också.